Hej allesammans och hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video med min flickvän. Vi ska köra en tag, ett challenge tag idag som heter på engelska most likely to. På svenska blir väl det mest trolig till att. Mest trolig att. Mest trolig till att. Vi kommer läsa upp en del påståenden och sen får man hålla upp sin lapp och vem man tror är mest trolig till att göra den saken. Så liksom, vem är mest trolig till att vara längst så liksom. Blir det en lapp där vi står ens namn. Så du har skrivit mitt namn och den andra varje gång. Första påståendet här är: vem är mest trolig att gråta offentligt? Får du inte visa? Men du får inte kolla då innan. Kolla innan. Okej, okay. Det är ganska så självklart för jag gråter inte. Det gör du visst. Nästa påstående är... Du får inte kolla nu i skärmen innan så man inte ser. Vem är mest... Men du kan inte... Ja. Jag trodde du stod ner på lappen. Vem är mest trolig till att vara otålig? Yes. Eller vadå yes? Yes. Men det känns som att jag vinner när vi tar. Ja, okej. Okay, så yes. Två poäng till Anna. Ja. Vem är mest trolig till att vara sömnig? Ast. Ett, två, tre. Ja, jag tror fan är jag alltså. Du blev sömnig. Mm. Vem är mest trolig till att glömma bort födelsedagar? Ett, två, tre. Jag tror nog fan jag alltså. Jag glömde bort min Bettys födelsedag. Ja, just det. Vem är mest trolig till att skratta vid fel tillfälle? Tre, två, kör. Du igen. Fan, du, alla de här. Ja, jag vinner. Du vinner. Hur många poäng har du nu egentligen? Vem är mest trolig till att veta flest sånger av One Direction? Tre, två, kör. Maybe it's the way she walks. Vem är mest trolig till att fjärta bland folk? Det var ett kör. Jag fiser jämt. Om jag inte fjärtar bland folk så fjärtar inte jag. Nej. Vem är mest trolig till att vara den första som dör i en zombieapokalyps? Det var ett kör. Va? Varför skulle jag? Ja, jag skulle aldrig vara med igen. Nej, vadå? Vadå, så om det blir zombieapokalyps så bara du bara nej. Jag håller mig helt ut av allt det här. Jag tänker inte vara du med. Du vill ju vara med igen. Så ja, men för att jag skulle vara med. Du dör före mig för att jag inte vill vara med igen. Vem är mest trolig till att bli en jedi? 3, 2, 1, kör. Oj. Mm. Ja, men det är bara för att jag vet att nästa påstående. Nej, vem är mest trolig till att bli en Sith? Nej, jag menar jag. Jag ska strypa dig så här. Varför skulle jag göra det? För att hon gör det med... Ja, men jag... Du vill väl inte strypa mig? Nej. Jag vet inte hur skillnaden så. Eller... Nästa påstående. Vem är mest trolig till att hoppa fallskärm? 3, 2, 1, kör. Va? Du skulle ju aldrig hoppa fallskärm. Va? Jag är inte höjdrädd. Ska vi hoppa fallskärm tillsammans då? Ja. Okej. Okay. Vem är mest trolig till att veta hela texten till en tv-series theme song? The whole universe was in a hot dance state when nearly 14 billion years ago and when it started, wait. The earth began to cool together, troughs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall, built a pyramid, math, science, history and everything, history and all started with the being. Vem är mest trolig till att kunna hålla andan längst? 1, 2, 3. Jag är faktiskt jättebra. Det här okay. Har jag aldrig visat för dig. 3, 2, 1. Jag tror du får ta den där lappen och göra så här. Vem är mest trolig till att ställa dumma frågor? 3, 2, 1, kör. Va? Du ställer ju dumma frågor hela tiden. Eller vad, jag menade mig. Ja, har det här med dinosaurierna hänt på riktigt? Det är faktiskt inte ens, jag har inte ens ställt den. Jo, hon undrar, nej. Vem är mest trolig till att i hemlighet gilla musikaler? 3, 2, 1, kör. Jag älskar ju musikaler. Jag med. High School Musical, det är min bästa Soarin. Musikal. Flying. Vem är mest trolig till att bli en skådespelare? 3, 2, 1, kör. Jag, Micke.
Jag är jättebra på det här med skådespel. Okej. Okay. Skådespela mig då. Jack! Jack! Jag kommer inte ihåg vad han säger. Han säger ingenting, han dör ju. Spoiler alert. Jack! Vem är mest trolig till att bo i en stuga? 3, 2, 1, kör. 3, 2, 1, kör. Nej. 3, 2, 1, kör. Men varför du? Hallå, kan vi köra? Men du måste ju också välja. Nej, men jag vet verkligen inte. Jag har inget svar. Men håll så då. Vem är mest trolig till att bo i stugan? Det är mest troligt att vi båda skulle bo där. Ja, men jag går in till dörren först. Såklart. Vem är mest trolig till att starta en modetrend? 3, 2, 1, kör. Men du, det är, nu skämtar jag. Du menar inte det. Nej, jag gör faktiskt inte. Jag tror att du kan starta en... också. Va? Du måste pysa ut själv då. Inte jag. Vem är mest trolig till att bli en ståuppkomiker? 3, 2, 1, kör. Jag är ju roligast faktiskt. Jag är en ganska tråkig människa. Ja. Det är ju det. Det var alla påståenden som vi hade. Och om ni gillar den här videon så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen som är där nere. Där, precis där. Om ni trycker på den så blir jag jätteglad. För då vet vi om jag ska göra fler sådana här videor med henne. Eller med mig. Just sån här. Nej, men en challenge tag sak, vlogg sak. Om ni vill se mer av mig och av henne så kan ni följa oss på Instagram och Twitter. Min Instagram och Twitter står här och Annas Instagram och Twitter står där. Och sen får ni inte glömma att prenumerera också, för det gör mig jätteglad. Så ser ni när nästa video kommer ut. Hejdå. Hejdå, tack för att ni kollade.